dagen hade jag en märklig dröm. Genom staden ringlade en ständig ström av människor som var på väg och gick med raska steg. De vandrar framåt fast den gatan den var trång. Men långt där borta hördes det en mäktig sång. Så jag spann fram och frågade, vad är det som är på gång? Jo, om du lyfter upp din blick bort på kullen mitt i byn, ser du ett gammalt torn som alltid sträckt sig emot skyn. Där har varit hårt på torn i många år, men nu har någonting hänt. Ja, det är visst redan vår. Jag tror och rusar in och må bestämma det med djur musik.